Sådär. Då var vi tillbaka här igen. Ja. Tar vi lite nya tåg här 2026. Jo, vi ska sätta lite fart här nu. Det har ju varit lite mö i början av året här. Det kom ju lite snö så det har ju varit jour och var och varannan natt på havererade maskiner så det har ju varit lite svårt att hinna med det här. Ja, och i och med att detta blir ju lite, vi gör på kvällstid och så här Så att, och sen har det ju varit lite dåligt väder så det är inte så roligt att stå ut och gräva med grävmaskin då heller. Nej. Att, men vi ska se om vi kan få till ett klipp i veckan här nu framöver. Ja. Göra så gott det går i alla fall. Vad ska vi börja med nu då? Vi får börja med att borra i positionsljusen i bågen här så vi får det färdigt. Så vi får alla hål borrade innan lackering. Ja. Så att det är mycket smidigt att borra nu innan vi har lackat. Så får vi färg i hålen och allting och så slipper vi vara rädda för att repa någonting. Så att sen får vi skruva av alla lampor och det så vi kan skicka med på blästring och lackering. Ihop med grävmaskin. Och vi har ju som sagt några små saker kvar att fixa innan maskin ska åka på blästringen. För vi hann ju inte färdigt innan snön kom. Så att vi har ju lite kantlina i bak och byta en liten bit på ena sidan kvar där på vänster sida. För det är ju rätt dåligt där med. Och det är ju inte lång bit hela, bara 200 mm eller något. Så det är rätt smidigt. Och sen så vi göra en ny sidolucka. Så det blir jag skruva dit det här får vi gå och se om vi kan rulla till en sån bit. Om vi lyckas rädda ut det på något sätt. Men det ska lösa sig. Sen börjar det ta sig för att skicka vägen på blästring och lackering. Och som sagt, vi har varit inne och beställt lite blixtljus från Volvo står där. Eller positionsljus är detta rättare sagt. Och det blir ju de här. De är rätt små och diskreta så det ska nog bli rätt snyggt på rören. Och sen finns det ju även sånt rörfäste till dem. Sånt gummi. Så att det formar sig rätt bra med rör till att skruva fast dem. Så att både att du inte spräcker lampan när du drar åt dem och att det blir tätt och snyggt. Så att vi sätter igång och mäta ut rätt hålbild här och så borrar vi lite hål. Se om vi kan få dit det. Så vi sätter igång. Så nu har vi mätt ut. Det blir ju 3 stycken röda positionsljus bakåt. Så ett i mitten och så 2 där, ett vid var sida. Så nu har vi mätt ut CC på röret där. Så vi får det att hamna rätt. Så att, nu ska vi borra centrumhålet först där. Och vi körde 11,5 mm. För att det ska gå smidigt att få igenom det där. Och sen hamnar ju detta gummit på. Det blir ju det sedan så då. Så nu har vi borrat och gradat av hålen. Så ska vi bara mata i den här kabeln här. Så vi ser hur det blir. Det är ju väldigt bra. Och de där gummorna är ju rätt flexibla till olika rördimensioner. Och det skulle gå lika bra 60 mm rör så det inte vara något konstigt där heller. Så det kommer bli rätt snyggt att ha dem så. Så, då har vi börjat med positionsljuset utåt sidan då över hytten. Och först hade vi ju tänkt att bara ha 2 positionsljus på denna sidan. Men vi insåg att det kommer inte se vetigt ut så det får bli 3. Så vi får gå in och beställa några mer positionsljus för då har vi inte så det räcker. Men vi kommer inte skriva fast dem nu ändå. Vi borrar ju bara alla hål och förbereder allting inför lackering. Så vi får beställa några positionsljus till. Men det är inget konstigt med det. Så det måste se vetigt ut. Det annars gör vi detta i onödan. Så det.
Så, då var alla hål borrade för alla positionsljus och allting. Men vi står och diskuterar lite här om vi ska ha en blixtljudsramp på taket eller inte. Och det lutar åt att det blir det. Så det blir den, jag var inne och kollade på Volvo, står de har en som är 1 meter bred som jag tänkte beställa hem. Och sätta den här då, lite längre bak. Någonstans där. Så det blir att beställa hem den, får väl svetsa dit fästen för innan lackering med. Jag vet inte riktigt hur fästena ser ut på den än. Så jag får vänta till den kommer. För så vi behöver lite blixtljus på taket med. Och så blir det 2 roterande bak på bågen på motvikten. Så kommer det nog bli rätt snyggt då. Så denna bågen är nästan helt färdig nu då. Så vi får gå på nästa båge och även göra sidoluckan då. Bara rulla fram den. Så, nu var vi tillbaka i verkstaden här igen. Vi har varit hos grannen och lånat hans engelska hjul och rullat till den här plåten. Och sen även krymp på sträcken och falsmaskin. Och till den här plåten. Så att, jag är rätt nöjd. Det var första gången någon sån här plåt jag rullat fram, så jag är väldigt nöjd. Så att det gick över förväntan. Men det tog en liten stund innan vi förstod hur vi skulle använda alla grejer. När man är helt ny på något så tar det ju alltid lite längre tid. Men den ser mycket roligare ut än den där knöliga saken i alla fall. Så att lite tillknackningar på stät bara, så vi får till några hörn här som ska riktas. Och den ska riktas lite grann och knacka till något litet här. Vi missade engelska hjulet, fick någon liten knöl. Vi försöker rikta till det. Så ska det nog bli väldigt bra. Så vi flyttar över alla förstärkningar för det. Som sagt, den här luckan är hel där till alla. Vi får ju bara de punktsvetsarna som håller låset nu då. Och även det gångarna sitter i och den förstärkningsribban här. Får vi bara ur punktsvetsarna nu och flytta det. Och det är som sagt rätt knöligt på den där borta. Så att den ribban är någorlunda helt på den där. Men den där borta får vi rikta. Och låset ser ut att vara helt. Så att vi får sätta igång och börja flytta över det. Om vi lyckas. För det var ju som sagt inte aktuellt att köpa nya luckor. För det vill vi inte veta vad de kostade. Annars hade det varit ett smidiga och det är såklart 100% bästa alternativet. Men det var inte för svårt bort. Så. Den släppte ju lätt. Nu fick den alla punktsvetsar. Och den ser som sagt ut att klarat sig utan att ha fått några väckningar eller någonting på sig. För där är ju luckan rätt heler. Det är ju värre med den där borta. För där den har ju rökit bort där och de har varit där och svetsat och klabbat och levt. Och bränt hål i plåten och jag vet inte hur det var de har grejat med. Så det får vi försöka slipa den med och rikta till den till rätt form. Men vi kan ju se om denna stämmer till luckan med. Jag har ju bara måttat efter den där luckan. Så det stämde fruktansvärt bra. Det är jag extremt nöjd över. Spänner vi fast den och punktar fast om där på rätt ställe så ska det nog bli väldigt, väldigt bra. Det duger till det här i alla fall. Köla den låskisten och det med. Så där. Där har de ju också varit och svetsat och haft sig på det där, men vi får rikta till den lite. Så vill jag försöka få ordning på det med. Fjären, det har de i alla fall fått ihop så pass det funkar. Man har ju fått sig lite stryk, men det så vill jag lyckas rätt till. Annars har de krökt den med mening. Det kan ju vara så att det inte har nuddat
låskroken där inne. Som man ska låsa runt när luckan har varit så skever så det. Skiljer rätt mycket vinkel på dem där. Det syns ju att han har fått sig en redig knäckare här. Så den får väl försöka värma till så han kan rikta upp den. T-putsning på det sen att stämma. Vi tar och går bort till hydraulpressen och riktar lite då. Se om vi får till. Överspänna lite grann. Där. Och trycka det lite. Där får vi nästan nöja oss. Det är så pass dugligt så det är hela så. Så nu har jag gradat av de kanterna och där till där låskistan har svetsat fast. Och den så är punktad så egentligen skulle jag ha ett sån grundfärg för svetsning där, men jag hade ingen hemma så vi sprutar både zinkspray emellan i alla fall så vi får något emellan. Så det rostar inte lika lätt. Så punktar vi fast det är inte rent optimalt, men det är bättre än inget alls. Så svetsar vi fast det och sen lägger vi på förstärkningarna. Så då har vi riktat in låskistan där så det ligger någorlunda där. Så vi prövar att punkta fast den.
Köra fast den där. Så. Släpp. Behöver vi ta det med? Ja. Så, nu har vi i alla fall punktat fast de där förstärkningsribben och gångjärnen och handtaget. Så vi går ut och provhänger den och så ser vi om det stämmer. Eller om det är helt åt skogen. Det får vi se. Jag stod rätt ut eller? Oh. Fy satan vad det var kallt. Ja, det var ingen värme. Du får se om man ska höja och sänka. Stilla bara. Upp lite grann bara. Där. Går de upp i 19 nyckeln med. Man hänger nog nu va? Ja, ja. Det var släppt. Men kanske kan provstänga ändå. Ja, jag har släppt. Det är min båga där uppe. Har vi bultat den? Nej. Visserligen hörnan ska ju sågas av, men... Stäng en gång. Dit. Stäng. Han ska bak väldigt mycket mer. Ja. Men han kan nog fan stämma på höjden. Ja, det är inte mycket. Det kör i bak för lite mer. Vad det gör det fram? Du säger höj... Ja, du kan ju sänka den lite. Men... Vad sa du? Eller kan du sänka den lite? Inte jättemycket. Nej, det är det faktiskt inte. Ja, får du kapa av den uppe i kanten lite, om det är så. Det går ju. Det är Ja, får vi gå bättre upp i krymp på sträcken och krympa han lite mer. Ja. Han ser ut lite mer där nere, men det får vi Han skimsa. sallar ut så han är i liv med den, eller? Ja, får vi skimsa det mellan gångarna så att det kommer. Ja. Det går ju skjuta bak luckan. Så där. Nu börjar vi snacka. Kanske inte var så illa ändå. Ta i båken nu. Åh jävlar du. Det var inte så illa. Så där, då var luckan på plats. Och den ser ut att stämma någorlunda. Vi ska ta i krympan lite mer där uppe så vi får ner det hörnet lite grann till där uppe. Och sen så vi justera ut för den balken gången sitter jag och fått en smäll som ska justeras ut lite grann. Annars ser det ut att fungera bra. Ja, det är en jävla skillnad från det förra i alla fall. Ja, det är det. Det går inte att jämföra. För första gången jag använde ett engelskt hjul så är jag rätt nöjd. Få till. Ja, det gjorde vi riktigt bra. Det kunde sett mycket värre ut. Och som sagt, sen har jag inte återdragen. Han ska ju upp lite mer där och ner lite mer där. Så det får vi justera in sen. Får vi göra. Men vi talar in och helsvetsar. Eller punktar i alla hålen där. Så att han sitter fast. Sen får det vara bra. Så nu har vi fått in lucka igen. Och det ser ut att stämma rätt bra. Så vi svetsar alla färdigt det sista. Så allt sitter fast. Sen är denna i stort sett färdig. Lite spackel på den bara. På något litet ställe så är allt i sin ordning sen.
Så, då är la lucka i stort sett färdig. Så att vi får hänga dit den och dra dit den och dra åt den så vi ser att allting verkligen 100 stämmer. Men gångaren där satt ju på rätt plats så nu sitter det ju fast. Så att... och i nästa avsnitt blir det rätta till kantlina i bak där på vänstersida var ju redan bula så vi ska byta en liten bit där med och rikta till lite fotsteg och... vad är det mer vi ska göra? Var något mer? Småpill. Ja, det är lite små... Ja, så vi tar ett avsnitt när vi gör i ordning skopplåset. För att som det är nu, det går inte att få någon ordning på det. Så nu har jag beställt nya ventiler och så gör rummet så det går besiktiga maskin och allting. Så det är sin ordning. Så det hela tiden står med låstryck. Så att det är säkert. Så att det tar väl ett tid avsnitt sen. Vi tackar oss för idag.